Ja, nu ska vi prata om socker igen får man säga, för det kommer nya larm hela tiden. Nu kom ett larm ifrån USA där 4 av 10 samtal om energidrycker till amerikanska giftinformationscentret rör barn. Barn som är under 6 år gamla. Och då kan en sån här burk av energidryck orsaka koffeinförgiftning, och den här studien har nu presenterats stort, den har gjorts under en längre period, och man ser att de här barnen har fått hjärtflimmer, bland annat rubbningar i hjärtrytm, neurologiska effekter som epileptiska anfall och kräkningar och mycket annat. Och det här är någonting jag vet, Stefan, att du har varnat för länge sedan faktiskt gick du att varna för de här. Ja, jag insåg att det fanns något konstigt med det här, för att vi har haft några fall som jag själv var med på akuten som det visas att det är inte bara barn som drabbas av, utan framförallt ungdomar som blandade med alkohol. Mm. Och då blev jag nyfiken på det här, och sen visade det sig att jag hade tittat faktiskt på de här Volvo Ocean Race-seglare och upptäckt att de hade höga halter av något som heter taurin, som är en aminosyra som är jätteviktig för kroppen. Men blandar man det med koffein, som det finns i de här, och som är ursprungliga av den här sorten började med, då visar det sig att tittar man på det och kan sin så att säga biokemi och fysiologi, då inser man att det här är ju en hjärtmedicin som man dricker. Och det är en hjärtmedicin? Ja, den här... Men de här unga barnen har inte druckit med alkohol antagligen? Nej, men det är det som är så otäckt med det här, att kombinationen av socker, det här koffeinet och den här, och den här taurin, som egentligen fungerar i princip i kroppen. Det är kroppens eget så kallade digitalis, den är säkert den gamla hjärtmedicinen. Och den varnar vi jättemycket för att ta ihop med alkohol. Man varnar jättemycket för att ge den till folk som har hög hjärtfrekvens och så vidare. I vissa lägen, vi är jättenoga med den. Och plötsligt så dricker man den här som egentligen har samma effekt. Mm. Och blandar man ihop det här så är det inget bra. Och för barn är det ju, det här skulle ju nästan stå i medicinskåpet tycker jag personligen. Och det är ju jätteintressant. Vi har bilder här på unga människor som sitter och dricker. Här ser man ju hela tiden att de sitter och dricker de här dryckerna ungefär som om det var en läsk eller någonting annat. Och det säljs ju, försäljningen har också ökat väldigt mycket. Och folk tror att det här är något nyttigt. Ja, när du säger att det borde stå i medicinskåpet egentligen. Det marknadsförs ju väldigt mycket tyvärr också i idrottssammanhang. Mm. Och, alla de här ställena där folk där man håller på och tränar. Ihop med ökad hjärtaktivitet. Så det är inte alla som drabbas, utan det är de som är känsliga av hjärtrytmen. Om man utgår från barn är det ju självklart att man inte ska dricka de här. Mm. Det sägs ju bara koffein ska man inte stoppa i barn just på grund av det. Men det jag tror inte den här rapporten riktigt har tänkt på är att många av de här innehåller just den där taurin, även för barnen. Det du beskriver och de beskriver här i den här rapporten är typiska symptom på just taurin och ihop med piskande hjärta. Och det här säljs nu överallt. Det finns en rekommendation att det ska vara 15 år, men det är inte alla som följer den, utan det går att köpa. Ja, och det är ju tyvärr så här också att ungdomar mer och mer, man får ju en liten så kallad kick av det här. Man blir lite piggare på kort, ungefär som man dricker starkt kaffe eller något sånt där. Och för barn eller ungdomar och så vidare är det ju fullständigt otäckt. Så att de här innehåller liknande substanser som man ger, som är hjärtmedicin? Ja, just den här taurin har en exakt samma effekt på hjärtmuskel och retledningssystemet. Det är där problemet ligger. Då kan vi förtydliga att det inte är bra för vuxna heller. Men nej, barn jag är naturligtvis tycker mindre... att dricka någon sån där, det blir mindre doser, det är ju säkert ingen fara. Men de här som så att säga dricker så här mycket, och framförallt så har jag varnat mycket för efter fysisk aktivitet. Och inte minst hos ungdomar och barn. Och det var det vi diskuterade. Och i samband med att man kanske är på diskotek, dansar som bara den och är törstig och dricker massor av det här. Mm. Och så ihop med alkohol. För då sänker man tröskeln och får hjärtorytm i kroppen. Så det här ska man tänka på. Inga energidrycker. Det finns andra grejer man kan få energi av. Och det är ju socker som finns i allting. Vi ska gå bort och titta här på sockerfällor. Det dolda sockret som ju många av de som tillverkar produkter tjänar stora pengar på. Och här har jag också Annika Sjö som står och jobbar för fullt med alternativ
till detta. Men innan du får berätta vad du håller på med. För du håller på med de goda grejerna, inte bara smakligt utan som är bra. Bra och goda grejer. Men vi ska börja titta på hur det ser ut här. Det här har jag sett jättemånga som heter. Det här är vaniljkvarg. Och jag har nu fått en liten fusklapp här och vet att det här är en burk med 250 gram, som det ofta är. Mm. Innehåller 10 sockerbitar. Det är ju ingenting man tänker på. Man tror att det är nyttigt. Kvarg låter ju nyttigt. Det finns mycket nyttiga saker i kvarg, så att säga. Men det är ju det man tänker inte på det i helheten. Att man stoppar i sig det där och samtidigt får man i sig mycket snabbt socker som det här är. Det här vet ju alla att det här är mycket socker. Det här är godis. Alla, smågodis, 100 gram. Det är inte så mycket. Barn har mycket större påse. Ja, hjälp, och det är ändå 20 sockerbitar i det här. Det här är intressant tycker jag. Mörk choklad. Där är det bara 5 sockerbitar, medan i den ljusa chokladen som ju väldigt många gillar, där är det 10, alltså dubbelt så mycket. Ja, och sen blev jag överraskad, längst bort där du står så är det müsli. Det är sån här vanlig müsli som man ser i alla affärer. Och den innehåller mycket mer socker än vad jag förstod. 100 gram innehåller 9 sockerbitar. Ja. Lika mycket som det här, som man ju direkt ser är rätt onyttigt. Ja, det här är ju en sån här klassisk sockerfälla som man har gått ut och alla vet nu om att många av de här frukostflingorna innehåller, framförallt de som man marknadsför med barn. Mm. Men det här beror ju på vilken müsli-sort man tar. Mm. Den här ser man ju att det är mycket torkad frukt och det är klart att det innehåller mycket socker. Mm. Torkad frukt och frukt har ju massa positiva effekter. Man måste hela tiden vara medveten om man ska dra ner sin totala sockerkonsumtion, vilket många ska, då innehåller ju många av de här grejerna mycket sockerbitar. Det ser man ju tydligt där. Ja, här är Coca-Cola, det vet ju alla. Ja. Det är mycket socker. Och där är det 12 sockerbitar. Men om man har börjat lära sig att juice, nästan lika mycket, ett glas juice, 11. Men nyponsoppa, det är väl det man serverar på dagis. Ja, det precis. Är också... Jag har lika många faktiskt. Det är ju faktiskt, man ser det här Coca-Cola nästan. Så blir man ju fascinerad över. Och det här är en väldigt bra bild av att man faktiskt bör tänka på det här. Och inte minst som du säger för barn då, som man erbjuder det här istället. Om man då har övervikt bland barn och så vidare så måste man tänka på det här. Att inte dricka massor med juice och nyponsoppa. För det har ju egentligen, sen finns det ju andra saker med Coca-Cola som gör att de här sakerna är bättre naturligtvis. Än att dricka Coca-Cola, men man ska veta hela tiden att det är sockermässigt, mycket så är det lika socker. Mycket socker i de här glas. Och vi kan ju hålla på i all oändlighet. Ja, det här är sånt här pulver man har när man gör tacos. Hälften är socker, hade jag ingen aning om. Nej. Det här trodde jag var jättenyttigt, en sån här bar man äter efter man har tränat. Ja, där var det 7 sockerbitar i den där. Och det här har du varnat för. Ja. Det här är faktiskt också socker, som man smyger in. Det är sån här glukossirap som det kallas för, som man nu har varnat för på många håll, som man i princip har förbjudit så länge nästan i Europa. Men här finns det. Det börjar komma nu in och EU har inte regler emot det för att det går inte att motsätta. Men det är en slags socker som går in extra snabbt i fettväven. Och det är därför det där kanske inte är så bra. Men det finns många mer än just den där sorten som man måste nästan vara kemist för att ja, det är kunna inte läsa så lätt de här. Att veta det här. Vad säger för det är du, svårt. Annika? Du har ett litet barn. Jag har ett litet barn, eller han är snart 5. Så han är 5, han är inte så liten. Det känns som att vara nyligen. Men går på dagis. Precis. Och då tänker man det här är sån här mellis, då såg man alltid att de fick nyponsoppa. Ja, jag kan ju tycka det är lite krångligt det där med att kontrollera vad de äter på förskolan jämt. Om man är medveten hemma så är det ibland svårare att veta vad som försgår där jämt. Men det blir ju en större och större medvetenhet, får vi hoppas, även om man ser att fabrikanterna gör allt för att hinna i kapp och smyga in socker. Du har nu grejer som är bra att äta. Du får berätta, det är din nya... Nu som jag som kan grekiska förstår att det betyder gammelkök. På grekiska paleo betyder det paleo är egentligen / stenålderskost kan man säga. Det handlar om att äta så ren och naturlig mat som möjligt. Och just när det gäller sockret så... För mig så handlar det faktiskt inte om kalorier så mycket, utan det handlar om att man ska försöka få i sig så ren, naturlig och oprocessad mat som möjligt. Och när det gäller sockret då, så absolut inget vitt raffinerat socker. Mm. Utan jag använder då i och för sig från frukt som man heller inte ska ha för mycket av, men bättre sockerkälla. Mm. Eller torkad frukt eller lite honung kanske i mina
bakgrejer här som ni ser. Så ni pratar om bars där till exempel. Här har jag gjort en pepparkaksbar nu när julen kommer. Din egen deg för... Min egen, och den är bara gjord på cashewnötter, lite dadlar och pepparkakskrydder. Mm-hmm. Det är kryddorna som blir själva deg. Vet du hur mycket socker om dadlarna i det, är, det är mycket. Det är mycket i den där i alla fall. Så att, men det, jag är naturligt. Mer för det här naturliga sockret. Då. Ja, det är intressant. Dadlar då har visat sig rätt nyligen vara en extra nytt i studier just för hjärta. Och man vet inte riktigt varför, men det innehåller vissa positiva ämnen just för det. Vad gör du med de där? Rullar du dem i någonting eller äter man dem som de är? Nej, man äter dem som de är. Ska gärna förvaras i kylen till exempel. Sen har jag ju då de här jag höll på med här. Det är chokladbollarna. Ni får gärna smaka på det sen också. Ja, det gör jag. Provar. Vad är det här? Jag provar det är också mandelmjöl, lite hasselnötsmjöl, lite dadlar, lite kakao, kokosolja. Vi kan säga att du tar även bort vitt mjöl, gluten. Precis, och mjölkprodukter. Mm. Precis. Så inget sånt. Men här var jag om man gillar julen så kanske man gillar den. Ja. Var den god? Och den... Ja, det var gott. Jättegott. Men den är nog min favorit faktiskt, chokladbollen där. Den var jättegod. Så vill du få i dig så mycket så får du gärna provsmaka. Ja. Vad hade du sa du den här en gång till? Mandelmjöl, hasselnötsmjöl, kokosolja, lite dadlar, kakao och vaniljpulver. För det här är intressant, det här bakar ju alla barn. För det är det första de lär sig baka chokladbollar. Ja. Och då vore det ju kul om de lärde sig göra de här. Ja, det är ett bättre alternativ i alla fall. Sen tycker jag det är väldigt gott att rulla dem just i hasselnötter istället för kokos. Men det går ju självklart bra att rulla i kokos också. Men vad är det hasselnötter där? Det är hasselnötter. Mm. Mandlar går väl också mandlar lite sådana andra grejer? Hackade nötter det är bra. Tycker jag förhöjer smaken eller... lite. Vad har du här då? Här är olika där nötter. Är min sorts müsli då. Ni pratar om müsli här. Det är lite nötter, det är lite frön, det är kokosolja. Jag har lite russin med. Hur använder du kokosoljan? Den är ju ändå i flytande. Pumpakärnor också, det är precis. Nyttigt. Jag smälter den och sen så geggar jag ihop det och så in i ugnen med müslin då. Mm. Så den müslin äter den ser helt annorlunda ut än där. Ja, den här men den är ju mer... tillsatt socker också. Det ser ut så på de frukter, de torkade frukterna, att de är liksom... Nej, men det blir så här. De är marinerade. Men faktum är att, det är att de torkar så släpper de ut sina egna socker. Men det är tillsatt socker också, det vet jag. Ja, det finns det också i de där. Och framförallt har det kommit larm även med torkad frukt, att om man inte förutom den här söta smaken tillsätter ju extra socker. Ja, vilket är ju märkligt. De bananchipsen där, jag brukar göra egna hemma, bara torka liksom banan i ugnen. Ta några timmar i och för sig, men... Jag kollar på ingredienslistan på affären och det är både socker och det är honung och det är massa andra tillsatser. Jag tycker att banan smakar så gott i sig. Det behövs inte massa andra söta tillsatser. Det här är ju ett, om man uttrycker det, falseri där man egentligen lurar folk på det viset som man tror att det här är frukt, det är nyttigt och så är det i princip nästan som att käka en sockerbit. Mm. Vad tänkte du göra med den här då? Du, jag tänkte göra det om vi hinner den. Ja. Bananglassen. Jag tänkte vi är väldigt invanda vid det här att vi ska ha fredagsmys och lördagsgodis och liknande. Och glass kanske är en favorit hos många. Man kan faktiskt göra glass bara på banan. Och de där är frysta, ser du? Precis. Så man fryser in dem. Och skär så tar man upp dem och fryser in dem. Skär upp dem och fryser in dem, precis. Och sen så tar man upp dem ungefär en kvart innan. Mm. Så nu kommer jag ju störa er med det här ljudet lite. Mm, det får du göra. Ja. Har du något mer eller bara har du bara det här? Nej, du kan ta annan fryst frukt också. Till exempel mango är väldigt gott i. Och det finns ju sådana att köpa nu, sådana mango utan mjölk och sånt där har jag sett. Ja, sorbeterna. Ibland är sorbet, den tillsatt socker också. Ja, det är ju säkert det, men det är i alla fall... Det ska inte vi se hur det blir när du mixar det? Ja. Ta det för ett tag, men... Är det en halvtimme eller? Nej, det kan vara om minuter. Men du ser hur man kan få röra runt till det också. Ja. Oj, det ser farligt ut. Jag vet inte om ni hör där hemma eller där är ni. Men det ligger och ser. Vi ser att det börjar bli glass här redan nu. Titta, den där konsistensen blir väldigt glass. Men tillsätter du ingenting i det där? Ingenting.
Du kan ha lite kokosmjölk om du vill. Kan man inte typ av mandelmjölk eller sesammjölk eller något sånt där i då? Det kan du ha om du vill. Men det låter gott tycker jag. Men det är lite intressant att det blir bra. Ja, det blir så bra, ja. Men däremot så kan man ju blanda in kakao, tänker jag. Ja, jag brukar blanda i kakao. Du kan även ha lite kanel, kanske. Om man gillar det. Kardemumma gillar jag. Så att ta en sked. Bättre alternativ till glass. Jag får inte smaka. Jo, jag tar så här så får du. Vi får äta detsamma. Ja, jag skojar. Ja, men det blir väldigt... Jag är jättenyfiken på det här. Vanlig banan. Men det här kan man ha som grund och sen smaksätta den med choklad. Det blir jättebra med kakao, som du säger. Eller kanel om jag gillar det. Visst är det gott? Vad förvånad jag blev. Ja. Man trodde inte det. Nej, det var jättegott. Verkligen. Wow. Vi kan väl säga det att recepten ligger alltså ute på recept.nu och på vår sida. Men du, det här till jul kommer det ju bli så mycket julgodis och sånt. Gillar din son det här? Ja, det här är faktiskt hans favorit. Jag vet inte, vilken tyckte ni var bäst? Baren eller den? Jag har inte smakat baren, jag måste prova den också. Det beror på om man gillar julsmak eller inte. Liksom. Det är klart att den där smakar, jag tycker ju den där är godare. Jag tror att den där har sina fördelar, om man uttrycker det så. Och det finns ju choklad i den där, så man ska variera sig. Jag kan ju äta pepparkakor. Jag älskar pepparkakor. Mm. Han gillar dem, vi brukar göra dem tillsammans. Han föredrar i och för sig med kokos runt, och det går ju lika bra. Och de här är ju så lätta att göra, och de gör man ju superenkelt i den. Aha. Så att hur är det med kanel då? Kan man göra någonting med kanel? Använder du det någonting? För att det är bra. Ibland så rostar jag mandlar, torrostar. Och torrostar de med kanel, eventuellt en liten skvätt honung. Om man gillar kanelsmaken, där har vi kokos runt. Det är kokos får du gärna på, smaka på om du vill. Ja, det får man göra det. Alltså. Kanske det ett bättre alternativ till fredagssnacks om man vill ha något. Verkligen. Det är honung eller någonting på också? Det är några tillskärda honung. Stefan, får jag fråga dig, hur mycket socker bör man äta om man säger? Eller vad bör man ligga på för nivå? Det ligger ju väldigt högt. Det beror ju på vad man har för vikt i botten, om man har problem med övervikt och så vidare. Det tycker jag. Så att visst kan man äta socker utan problem så länge man gör av med mycket av det. Men man säger ju procentmässigt så säger man att sockermängden av det kolhydrater man ska äta bör inte enligt Livsmedelsverket vara över 10%. Förut har det varit 15 någonstans däremellan. Det är väldigt svårt att veta, vad är det? Nej, det är jättesvårt att veta, och det motsvarar väl då... Ja, hjälp, det var en svår fråga. Det har jag inte 50 gram för en vuxen brukar man prata om. Ja, det stämmer. Men det finns för, man har en, ja, det stämmer rätt bra. En ambition att försöka sänka det ytterligare, för vi ligger alldeles för högt. Ja, för folkhälsan så vore absolut det bästa man kunde göra och försöka sänka. Dra ner på just de här sakerna som vi ser. Men du, det är ju så himla gott. Vad är faran med socker då? Det blir beroende. Det diskuteras ju om det finns ett beroende eller inte beroende, men och sockersug och så vidare. Men det som är fara med det är ju att det lägger sig som fett när man inte bränner av det på en gång. Och det är inte folk tänker på, att det är som att dricka sånt här glas, om man då är i ett läge där man egentligen inte behöver de där mängden energi, så går det bara omfördelas rätt in i cellerna och där omvandlas det till fett. Och just den här typen av socker lägger sig på den här farliga bukfettan inne i buken, som vi har pratat om tidigare. Och det är där sockret... den här snabba sockret har sin farliga. Jag tyckte den här var supergod, Annika. Den här var min favorit faktiskt. Jag älskar ju pepparkakssnitt. Jag älskar ju choklad, så jag tyckte ju den där var. Så då tar jag en till. Ja, gör det du. Jag tar med den här. Tack snälla. Din nya bok heter alltså... Annikas paleokök. Paleokök, som betyder stenålderskost.